idén till de här produkterna, de föddes ju egentligen genom att vi forskade och läser och skannar den vetenskapliga evidens som finns när det gäller behandling av de här skadorna. Och sen så översätter man det till en produkt som kan användas i aktivitet. Så i det här fallet så vet vi att för runner's knee-problem till exempel så är det värme på vissa strukturer som funkar. Aktivitet är en del av läkningen också. Så att vi strävar ju alltid efter att göra produkter som främjar aktivitet. De här två senaste produkterna som vi har sluttestat nu, det är ju dels ett par byxor till exempel för runner's knee-problem där vi har mixat rörligt, mjukt, elastiskt lycramaterial med värmande perforerad neopren. Där är tanken då att man ska värma de muskler och mjukdelar som behöver värme, och lyckran har vi ju mixat med för att byxorna fortfarande ska vara lätta att röra sig. Sen när det gäller den andra produkten så är det ju en socka egentligen som tillför både värme och mobilitet. Egentligen samma mix där med lycra och neopren. Så att man värmer ordentligt på hela baksidan. Ända från hälen upp längs med hälsenan och omfamnar hela vadmuskeln också. Och då är ju tanken att man ska tillföra värme och kompression på hela baksidan. För hälsenan och vadmuskeln är ju samma system egentligen. De sitter ihop och är beroende av varandra. Den är ju också värmande på framsidan för att underlätta om man har benhinneinflammation till exempel och besvär från framsidan. Det känns väldigt skönt att det har kommit ett vadskydd som går ända ner i hälsenan som jag har ganska ont i just nu. Och det känns en skillnad i att det kommer åt hela vägen ner. Sen de här byxorna som jag har prövat känns också väldigt följsamma jämfört med andra byxor, så sitter de faktiskt på plats hela tiden och värmer upp mig, så att det känns jättebra. Idag har jag testat den här, vad heter den, Achilles och löparbyxor. Det har känts skönt. De värmer väldigt mycket. Även lite stabilitet, men det kanske är för att de sitter åt. Jag tyckte de satt väldigt bra, väldigt följsamma och satt på plats. Så jag tyckte att tightsen var väldigt, väldigt sköna och varma framförallt. Vi siktar på kvalitet hela vägen. Alla våra funktioner ska utgå från vetenskaplig evidens. Och alltihopa syftar egentligen till att människor ska kunna bibehålla eller öka aktivitetsförmågan.